Årets pristager i ekonomiska vetenskaper är Abhijit Banerjee, Esther Duflo och Michael Kremer. De har fått priset för sin forskning om fattigdomsbekämpning i utvecklingsländer. Det sätt som de har forskat om den här frågan, det är att göra det vi kallar fältexperiment. Så det samarbetar med skolor och sjukhus för att ta reda på vilka typer av utbildningsinsatser eller sjukvårdsinsatser är det som fungerar bäst. Så ett exempel är att det finns i Afrika finns det många smittsamma sjukdomar. Och människor vaccinerar sig inte i tillräcklig grad mot de här sjukdomarna. Så du får en väldig smittspridning. Så hur kan man få människor att vaccinera sig? Räcker det att ge gratis vaccin? Eller hjälper det ännu bättre om man också ger föräldrarna till barnen lite mat om de vaccinerar sina barn? Det visar sig att det senare är fallet.